Gif åtta, familjen Kvist ska flytta från Stockholm till Melbourne i Australien. De hittar följande statistik över genomsnittliga månadstemperaturer, som ni ser där redan. Okej, skulle vi titta på temperaturerna i ett spridningsdiagram. Vi skulle ha X som, Stockholm som är X och Melbourne som är Y. Jag ska ta fram skärmen, som ni ser där. Om ni inte är där så trycker jag, ni ska trycka meny, så kommer ni till den här. Och sen väljer ni vad ni vill, men den här gången är det statistik. Så kommer ni till här, så har ni list 1, list 2, list 3, list 4 där. Men just nu behöver vi bara list 1 och list 2. List 1 har vi x då. Så negativ 3. Så negativ 1 skriver jag. 10, 18, 12 och 3. Och den andra, 26, 24, 17, 13, aj, förlåt. 13, 17 igen, 22. Oj, vad fint väder de har där. Okej, ska jag titta. 3, 26, minus 3, 26, minus 1, 24, minus, positiv 10, 17, 18, 13, 12, 17, 3, 22. Okej. Så vi skulle titta på graf. Ska vi ta graf 1. Ser vi att det finns spridningsterna då. Vi skulle titta på linjärt. Den här som ni ser här nu, är spridningsdiagram som ni ser här nu. Nu ska vi titta på B, bestämma ett linjärt samband mellan X och Y. Så trycker jag F1 eller kalk heter det. Så kommer jag att titta på X då, linjärt är det. Och väljer man vilket som, det spelar ingen roll. Så tar jag F1, så har jag AX, så har jag den här då. Jag skriver Y är lika med. Vad är min A? Negativ 0,6. 08 x. Vad är det med? Det är 23,79. Ja, eller 787. Vad sa de i er bok? Jag får läsa då. 24 minus 0,6. De har skrivit en hel. Så, och då tittar jag till. Gå tillbaka på min skärm. Så tittar jag på copy, F5. Och sen XC. Vad är det som kommer ut där? Okej, förlåt. Så går jag till menyn igen. Den här gången så väljer jag graf. Så har jag den här nu. Jag ska göra select på den. Sen gör jag, nu har jag fått min. Nu ska jag svara på frågan i augusti, min graf menade jag. Så svarar jag C-frågan i augusti är 7 grader i Stockholm. Det betyder X är 7. Ska vi räkna Y? Hur ska vi göra det? Vi trycker vid G-sold i er miniräknare som är F5. Så kommer de detta. Det finns en pil där, F6. Här är pilen. F6 ska vi trycka, därför det är den, vi vill inte ha de alternativ som finns där. Här är alternativ som vi vill ha. Vi ska räkna y, därför vi har x redan. Så y kall betyder att vi ska räkna y när x är 7. Så ungefär 19, och er bok säger 20. Ja, 19,5. Om det är helt alltså det är 20. Ja, så var det.